Kundens behov och säljarens budskap. Det blir oerhört mycket lättare att sälja om kunden verkligen har en bra anledning att köpa. Därför är början av kundens köpprocess viktig. Det är då som vi har störst möjlighet att påverka hur kunden tänker. Men det är också lätt att hamna fel om vi glömmer att här handlar det om kunden, inte om oss. Tänk på att kunderna bombarderas hela tiden av leverantörer som vill sälja sina fantastiska erbjudanden. Som kund är man ofta väldigt trött på alla som ska sälja på sina produkter och tjänster helt utan att man har ett behov. Ett sådant möte mellan säljare och kund leder ofta till en irritation från kundens sida och säljmötet blir negativt istället för en positiv kontakt. För att kunden ska välja ditt erbjudande måste kunden först förstå 4 saker. Varför ska kunden förändra sitt nuvarande sätt att lösa sitt behov? Många kunder tycker att det är ganska bra som det är. Varför kunden ska göra det nu? Många kunder har mycket att tänka på och skjuter hellre upp saker som de inte upplever som brådskande, trots att de egentligen tycker att förändringen är viktig. Hur kunden ska gå tillväga för att lösa sitt behov. Kunden behöver undersöka olika typer av lösningar och vilken av dem som verkar bäst. Och slutligen, varför ska kunden köpa av just dig? Ingen av de här sakerna har egentligen med dig att göra. Men om inte kunden tar sig igenom de 4 frågorna så spelar det ingen roll vad du berättar om din produkt. Det räcker inte att den är bättre. Vad är det då vi måste lära oss för att undvika det här problemet? Istället för att pitcha din idé gäller det att ställa sig på kundens sida. Hjälp kunden att förstå, sätta ord på den verklighet man har idag. Vad är det som inte fungerar bra? Och vilka konsekvenser får det? Hjälp kunden förstå hur situationen skulle kunna bli med din lösning. När det blir tydligt för kunden att förändringen är relevant och tillräckligt stor, då blir kunden intresserad av att köpa av dig. Nu är det dags att summera och vi vill göra några medskick för ditt fortsatta arbete. Först behöver du identifiera din idealkund och early adopter. Därefter så sätter du ett genomtänkt säljmål att jobba mot. Du behöver sätta dig in i hur kundernas köpresa fungerar och tänk till på hur du kan hjälpa dem att köpa. Framförallt behöver du kommunicera från kundens perspektiv. Ta dig tid att sälja behovet innan du säljer lösningen. Gör det lätt för kunden att köpa av dig. Tänk till på hur du kan kombinera olika marknadsförings- och säljaktiviteter för att nå ditt säljmål så effektivt som möjligt. Välj dina säljkanaler noggrant. Och slutligen så testa dig fram och lär på vägen tills du hittar vad som funkar bäst för dina kunder och dig. Stort tack för att du var med oss denna stund. Vi hoppas att du fått lite inspiration och nya idéer för hur du ska ta nästa steg. Ett sätt kan vara att titta på våra övriga seminarier som du hittar på hemsidan. Lycka till!